till en av de bästa romanupplevelserna som jag har haft den senaste tiden. En klappar hjärtan. Ja, det är en ganska svart relationsroman vi pratar om. Men den här författaren är ju känd för att vara svensk mästare i den kategorin. Varmt välkommen Helena von Zweigbergk. Från iskalla polarisar till kyliga familjer. Nej, det ska vi inte säga riktigt. Jag är så imponerad av en sån här historia. Jag tänker så här, sitter jag med min egen lilla fantasi som en annan sån här lekakontor låda. Din egen lilla vardag. Verkstad. Ja, precis. Jo, vi ska... Men tycker du att den är svart? Jag blir att... Nej, alltså... Jag blir så förskräckt. Varför är allting så svart som jag gör? Nej, men jag tycker egentligen inte... Alltså, den är bitvis svart, ja. Mm. Därför den är sorglig. Sorglig, på så vis. Mm. Men jag tycker framförallt att den är väldigt, väldigt bra. Så det är det jag vill säga. Ska vi plocka fram den här? En klappar hjärtan. Mitt hjärta klappar för denna. Jo, Helena, du skrev ju tidigare deckare om den kvinnliga fängelseprästen Ingrid. Mm. Men tröttnar du på det, eller vad var det som hände? Jag kände väl att jag skrev 4 deckare, eller kriminalromaner, med Ingrid Carlberg i huvudrollen. Och efter ett tag kände jag mig låst av formen. En deckare ska ju vara, det ska ju vara vissa speciella element. Och jag började känna så här, måste någon dö hela tiden? Och det är ju en dålig... Det är inte så bra när man skriver deckare och känna så. Sen dessutom så... Det blev för svart för dig. Ja, det blev för svart, precis. Och sen var ju också de skrivna med en realism... Att det hände Ingrid saker. Och det var liksom som en utvecklingshistoria som löpte genom de här romanerna. Och där kunde jag också känna, när man skrivit liksom fjärde boken, att hon har aldrig varit så rädd i hela sitt liv. Så började jag väl tänka, hur mycket kan den här stackars människan råka ut för? Det blev på något sätt, det kändes tjatigt. Nej, men så att jag var väldigt sugen på en annan typ av roman efter ett tag. Då började du skriva relationsromaner istället. Senast var du aktuell med den så kallade skilsmässoromanen Anna och Mats bor inte här längre, som ju var en uppföljning till den väldigt hyllade och uppslitande Ur vulkanens mun. Mm. Den var svart. Den var svart. Som kom. Det håller jag med om. Den kom 2008. Och du har hyllats för din blick och din förmåga att gestalta vårt vardagliga liv och relationerna till våra närmaste. Hur har du tränat upp den här blicken? Det vet jag ju egentligen inte. Jag tycker att vardagen är väldigt intressant. Det är ju där på något sätt ens liv utspelas. Och det är också, jag tycker det är väldigt intressant med nära relationer till exempel. De där människorna som betyder allra mest, men som man på något sätt inte för länge sedan slutar göra sig till för. Man liksom tänker inte uttaget på hur man beter sig. Man, så man tar för givna? Eller? Man tar för givna, ja, precis. Jag brukar berätta när jag intervjuade en amerikansk barnpsykolog. Hon heter Tori Hayden och hon var känd för att lösa sig otroligt kniviga fall med svårt traumatiserade barn. Och då vet jag att jag pratade med henne och sa, men gud, du har ju en dotter. Hur funkar det? Och då var hon så här, det är ju skitjobbigt. Och det där tänker jag ofta på, att det finns en sån väldig kontrast mellan människor som man har lite luft emellan och de som man har precis liksom närmast hjärtat. Och jag tycker också att vardagen är väldigt svårgripbar och väldigt svår att se. Man kan ju gå på i vissa spår utan att egentligen märka det. Man vet egentligen inte alltid vad man håller på med. Det är väldigt intressant att få att jobba med det här. Att få en och få syn på det som man har precis framför näsan. Tyda vardagsmysterierna. Ja. Sen tycker jag också att man ska skriva om kärlek till exempel. Jag menar, en sak är att man får varandra, man blir förälskad, man får varandra. Men sen ska ju den här kärleken förvaltas. Sen ska ju liksom livet pågå. Mm. Och vad gör man av den då? Det tycker jag är någonting som skildras väldigt lite egentligen. Din man, Bengt, som ju också är författare, Bengt Olsson, han ger ju råd om detta i tidningen Amelia, har jag sett. Ja. Så ni kanske pratar mycket om det hemma, nej, vad man gör. Det gör vi faktiskt inte. Din nya roman, En klappa hjärtan, den börjar med en studentmottagning och slutar med en begravning. Hur föddes historien?
Ja, den föddes egentligen med att min äldsta son tog studenten. Och det finns någonting väldigt rörande, tycker jag, med de här studentskyltarna. Det är alla de här glada barnansikten man ser, grattis. Och så är det så här småfulla tonåringar som dräller runt på stan. Det var någonting i den här känslan, tror jag. Men sen hade jag också just det här, vad är ett liv? Vad vill man ska hända de här? Vad är ett liv? Vad är ett människoliv? Vad vill vi ska hända? Vad vill vi inte ska hända? Mm. Sen tror jag också att jag hade skrivit tidigare flera stycken kammarspel med ganska få personer inblandade. Och dessutom så hände på ytan inte särskilt mycket. Det var just som du säger, väldigt mycket vardag. Och då hade jag dels var jag sugen på att skriva en sån där riktigt bred roman med många människor. Jag älskar ju själv, utan jämföra mig alls, men jag älskar ju själv de här klassiska romanerna, Buddenbrooks, Charles Dickens eller Selma Lagerlöf eller ja, alla de där stora. Där det är många människor och där man har ett väldigt ofta passionerat ton när man berättar om folk. Jag ville skriva en sån roman med väldigt många personer. En sån här riktig familjesaga. Och så hade jag som ledord melodram. Det skulle hända stora saker. Jag skulle liksom upp från det där. Det skulle vara just gammal kärlek kommer tillbaka, död, konkurs. Otrohet. Ja, precis. Alla de här. Jag skulle verkligen våga mig på det, tänkte jag. Detta drabbar då de tre systrarna, Astrid, Sandra och Lena. Alla drabbas inte av allt, skulle jag säga. Utan inte samtidigt i alla fall. Nej, det gör de inte. Själv är du näst äldst av fem systrar. Mm. Vilken roll har du i din syskon? Jag skulle säga att jag har som identitet väldigt mycket mellansystern. Mm. Den som är medlaren och lyssnar in och står emellan. Väldigt typiskt mellansyster. Det slog mig häromdagen att det kanske är en bra roll att ha som författare, för att man blir ju en sån, man blir nog väldigt registrerande. Iakttagare. Men tycker att yngre syskon, de gör alltid bara som de vill på något sätt, och sen äldre syskon, de ska vara så här duktiga och liksom gå framför, och sen så blir man klämd där mitt emellan. På ett bra sätt. Ja. Nej, men jag gillar verkligen det att du då har delat upp boken i Astrid kapitel, Sandra kapitel och Lena kapitel. Precis. Det var också väldigt viktigt, den formen, för mig. Det här att jag ville berätta en historia från olika perspektiv. Så att de här tre systrarna, det är samma händelser som går om, fast man ser från olika håll. Mm. Så att den här berättelsen ska liksom växa på... Den ska växa rakt fram, förstås, som en vanlig berättelse. Men den ska liksom också växa på bredden. Så att man förstår mer och mer av den. Det är som att man får se en bild som blir bara större och större. Den går inte att lägga ifrån sig. Så är det. Vad bra. Det handlar ju mer om, vad ska vi säga, tron på kärleken än dina tidigare, senaste då, mer skilsmässoromaner. Hur ser din tro på kärleken ut? Den här livslånga kärleken, tror du på den? Ja, det gör jag ju, verkligen. Jag tror på kärleken. Jag tror att kärleken är allt, som det sägs i den boken. Jag, liksom, utan den är ingenting. Sen tror jag just, som jag pratade om tidigare, att det är svårt ibland att veta vad man ska göra av den. Vilket uttryck ska den ha? Vad gör vi med varandra? Jag tycker ofta man kan ju ha en tendens att de människor som betyder mest för en är de man är kanske tristast mot. Hasa runt. Ja, eller, faktiskt. Ja. Och liksom tycker att man får snäsa precis hur man vill. Och, sådär. Och det tycker jag är någonting som jag funderar mycket över. Hur ska man göra för att få det här att lyfta? Och ibland tycker jag så här, när relationsråd så säger jag att först blir folk jättekära. Och sen börjar man prata om så här, och sen får man jobba på relationen. Mm. Det tycker jag är så otroligt tråkigt. Ja. Först får man vara jätteglad, sen måste man jobba. Mm. Och riktigt så behöver det ju inte vara. Jag menar, det är väl kanske bara ibland att man saknar bilder för hur det kan vara. Det kan ju vara väldigt mysigt. Det låter ju väldigt mysigt. Jag läste en intervju som du och Bengt gjorde för tidningen Vi läser för några år sedan. Om hur ni sitter, inte tillsammans och skriver, men i varsitt rum ganska nära varandra.
och skriver på era respektive böcker. Fast han får inte gå, han får inte komma för nära. Nej, det var när vi hade, nu har vi inte det kontoret, men vi hade ett kontor där han kunde gå igenom mitt rum för att komma till sitt rum, men det förbjöd jag honom att göra. Han måste gå en omväg. Jag blev så otroligt störd av det på något sätt. Så vad sitter du och skriver nu? Nu skriver jag hemma, och det gör han också. Nu har, det är många stora barn som har flyttat ut i en stor hög, så att vi har nu varsitt rum hemma. Mm. Mm. Hur hjälper ni varann i arbetet? Vi läser faktiskt ingenting som inte är färdigt. Inte färdigt i en första version, ska jag säga. Inte helt och hållet så här jättefärdigt, men inte förrän det är färdigt i en första version. Och vi pratar faktiskt inte alls om vad vi gör. Det är jättekonstigt egentligen att ha ett sånt liv. Mm. Att båda är väldigt upptagna av någonting som man inte delar. Men jag brukar ändå säga att vi delar att vi inte delar det. Hur konstigt det då kan för vad? Men bryts magin då liksom, om man pratar om en story innan? Magin den bryts, plus att det är så här, när man skriver någonting så är det all energi som finns kring den här berättelsen. Den måste stanna i berättelsen. Om jag skulle börja prata under tiden om de här människorna, då är det som att det pyser ut. Mm. Det måste vara kvar i boken. Mm. Och dessutom, det är ju så lätt att det blir fel om man börjar prata. Och, ja, men det kan ju räcka med att någon säger, ja, men det där låter ju lite konstigt eller något. Så bara känner man att allting faller. Det är ju oerhört skört. Så. På bokmässan så kommer jag att få prata ännu mer med dig om allt det här, för då ska jag spela in en podcast på lördagen den 28, måste det bli, på bokmässan. Så då, den kommer man ju sen kunna lyssna på om och om igen om man vill. Jag vill bara säga det innan jag glömmer det. Du är ju en känd radioprofil också, man kan lyssna på dig i den här P1-serien Oförnuft och känsla, som är väldigt, väldigt bra, starka relationsämnen tar du upp även där. Du är också med i Spanarna lite av och till, eller ska man säga? Av och till. Mm. Vad skulle du säga är en bokspaning just nu? Har du någon sådan? Det här med systrar. Systrar? Nej, jag har faktiskt inte riktigt tänkt på det. Jag tror att det här som Bea håller på med, tror jag är faktiskt något som kommer också mer och mer. Det här att faktiskt berätta spännande. Det finns massa spännande historier att berätta. Jag blev lite så här sugen själv. Mm. Mm. Och grotta ner dig. Ja. I nya numret av magasinet Books and Dreams så får ni läsa ett längre smakprov ur En klappa hjärtan. Men jag lovar, det kommer inte räcka. Ni kommer vilja läsa vidare. Så att jag tycker ni ska passa på att köpa den signerad här ikväll. Stort tack, Helena von Zweigbergk. Tack.